Om du ska spela musik, ett musikinstrument eller möjligtvis sjunga via Zoom, då behöver du känna till de lite mer avancerade inställningarna som finns att göra. Innan vi går in på det så kan jag tipsa att du i din tur tipsar dina deltagare om att de har sin mikrofon avstängd under tiden som du framför något av detta. Ett annat tips som jag kallar för walkie-talkie-tipset, det är att de håller ner mellanslagstangenten under tiden som någon vill prata. Så då kan man ha ljudet avstängt hela tiden, men det går ändå att framföra något snabbt bara genom att hålla ner mellanslagstangenten. Men nu ska vi dyka djupare in i Zooms avancerade ljudinställningar. Och de når man antingen via kugghjulet som finns där, eller så i ett pågående möte så har man det under pilen vid mikrofonen och audio settings. Jag vill inte att Zoom justerar min mikrofonvolym med automatik, så därför kryssar jag av Automatically Adjust Microphone Volume. Utan den vill jag kunna sätta manuellt här. Och nivån på den beror ju helt på vad du har för utrustning och hur högt du spelar eller sjunger och så vidare. Så den behöver du testa och sätta. Men den kommer alltså inte att röra sig sen under ditt framträdande. Du behöver sätta Suppress Background Noise på egentligen av, men det finns inte som av, utan då får den sättas på low för att det ska funka så bra som möjligt. Och det viktigaste valet här är att du ska kryssa i Show in meeting option to enable original sound. Och då kommer det upp en liten knapp här under pågående möte. Jag ska berätta lite mer om den. Men först de olika valen där under. Här har vi High Fidelity Music Mode, vilket använder mer processorkraft och större bit bandbredd. Jag rekommenderar att du faktiskt testar först att ha den igång, för det gör att du får ett mycket bättre ljud. Nummer två här, Echo Cancellation, beror helt på ifall du använder hörlurar eller inte. Förenklat kan man säga, om du har hörlurar så ska du definitivt ha den avstängd. Om du får problem med att ljud ut och ljud in ger dig eko när du har ditt framträdande, så behöver du ha den på. Jag ska ha den av. Och det sista här, det är helt enkelt om du skickar ditt ljud i två kanaler så att du får stereo. Eller om du väljer att ha den av så har du ett monoljud. Det är väldigt olika där om du har en mikrofon som är stereo eller du har en monomikrofon. Så är det ganska onödigt att skicka ut det i stereo. Det kan ju också vara så att du spelar bas och då behöver du kanske inte ha stereo. Men det är helt upp till dig att testa den. Under Advanced finns det inte så väldigt mycket. Men om du inte vet vad de här ska vara på, så låt dem vara på auto. Det jag kan berätta är att om du har ett externt ljudkort eller ett separat ljudkort ska jag säga, så kan du testa att sätta den här första på off. Det gör att Windows tar inte hand om ljudet överhuvudtaget, utan gör att det du har inkopplat och använder som mikrofon och högtalare, att det tar hand om hela ljudprocessen hela vägen. Det kan också göra att ditt ljud blir något bättre. Det kan också vara så att du inte hör någon skillnad. Om du är osäker så låt den då vara på auto. Och den här Echo Cancellation, den kan man inte stänga av här, men den ska stå på auto. Definitivt inte aggressive, för det gör att ljudet lätt kopplar bort väldigt mycket. Ja, och när du nu har gjort de här inställningarna så har du en knapp här uppe då där det står Original Sound, colon. Och du ska klicka på den så att det står on när du framträder, alltså när du behöver sjunga eller spela ditt musikinstrument. För då tar den då bort Zooms ljudfilter så att det går rakt ut. Och när du återgår till att prata, då klickar du på den så att det står off. Så on när du spelar eller sjunger, off
när du pratar som vanligt i Zoom. Så lycka till!